Heter Flugan 345 på YouTube. Och jag heter Inga Tänder och Inga Zacharias. Och ni som vill kolla min kanal, de heter Sanningen och jag har inga glili. Ha, det var bara ett skämt. Men jag har en talang. Jag kan springa. Det är inte alla som kan det. De som inga ben har kan inte springa.